det är vår, det är vårt stora mission detta år, va? Och då ska vi försöka vara ett riktigt bra lag. Ja, och jag håller med klart att vi ska ha bästa laget i sin, men jag skulle ändå vilja säga att jag har samma här ikväll. Men nu är det ju Thomas som har bestämt att jag inte får det, så jag ger mig. Dina förväntningar, Thomas, på det här laget, vad tror du på medalj? Ja, det gör jag. Jag tror faktiskt att de här fyra tjejerna kan vara med och slåss om medaljen och utmana om silverplatsen efter Hollands, som jag tror kommer att slå världsrekord. Tack Thomas Jansson, Claire Hedenskog, Josefin Lillhage, Ida, Marco Varga och Magdalena Kuras. Det är det svenska laget. Men det här är det holländska guldtippade laget med chans att slå ett världsrekord. Ingen räcker, Kromo Vidjojo och Hemskerk och inte minst Feldhöjs. Italien bana 5, Ryssland bana 6, Danmark och Schweiz. Men vi saknar ett tyskt lag, de var inte med i försöken. Vi saknar ett lag från Storbritannien, de deltog inte heller i försöken. Holland, guldfavorit, Sverige med medaljchans. Och nu ska vi se om Hedenskog kan inleda med ett personbästa. Du tror att hon har kapacitet att simma under 56 sekunder, har du sagt. Ja, alltså hon hade 55-27 i morse med en 0-55-växling. Och lägger vi till någon tiondel på gåstart så blir det ju faktiskt fortfarande under 56. Ukraina, Finland längst upp i bild. Sverige, bana 3. Holland, Italien på de gula ledarbanorna. Inge Decker för Holland. Världsrekordet har Tyskland. Frågan är hur länge. Världsrekordet satt i Budapest. Bra start på Claire Hedenskog. Från Göteborg med det personbästa på 56-11. Hon simmade snabbare än så. I försöken idag då hade hon sista sträckan. Men också fördel av en flygande start. Hedenskog går med. Inge Decker väldigt bra. Respektlöst. Decker leder vid 50 meter och simmar väldigt snabbt. 26-25, det är mycket bra. Hedenskog tid 26-25. Men Decker öppnar. Han hade 25-78. Holland drar upp ett världsrekord tempo, det ser ni. Och Hedenskog simmar överraskande bra. Det här måste väl vara under 56 sekunder utav Claire Hedenskog. Decker 2 meter före, Holland i ledningen. Hedenskog gör på andra sträckan, eller på första sträckan, 55-56. Vilket personbästa. Strålande. 55-56 utav Claire Hedenskog. Sverige har nu på andra sträckan Josefin Lillhage. Snabbast på 100 meter frisim i Sverige nu. Alsamma har inte summit distansen speciellt ofta. Holland har Ranomi Kromovidjojo. 25-50 öppnade Lillhage på. Tar in lite grann på holländskan, kommer inte i fatt naturligtvis. Det är Holland som leder före Sverige. Och på bronsplats är Italien som nu har Federica Pellegrini. Lillhage håller kvar Sverige på silverplats. Sverige som har Ida Marco Varga på tredje sträckan och avslutar med Magdalena Kuras. Det är världsrekordfart. En sekund under. Holland i ledningen. Sverige är tvåa. Nej, trea nu. 1.49.92 efter Lillhages simning. Hon tappade på slutet. Pellegrini simmade förbi. 34-36. Stämmer. 54-36 på Lillhage. Nu måste Pellegrini ha gjort en väldigt, väldigt bra tid. Ida simmar väldigt bra också. Återtar Sveriges silverplats. Ida öppnade på 26-2. Det är Hemskerk för Holland. Det är världsrekord på gång. Feldhöjs på sista sträckan. Det är en garanti för det. Sverige fortfarande tvåa för Italien. Ida Marco Varga, förrätta Mattsson. Holland överlägset, Sverige knappt före Italien. Det var en sekund under världsrekordet efter halva loppet. Nu är det bara 100 delar, men Feldhöjs kommer att fixa detta. Frågan är om Magdalena Kuras kommer att fixa detta. Sveriges tid efter tre sträckor, 2.45.25. Magdalena Kuras, junior Malmö, öppnar bra, håller Italien efter. Italien har Chiuso. Vi tittar på Feldhöjs. Det är världsrekord på gång. Världsrekordet är 3.35.22.
Marlene Feldhuis är klart under. Magdalena Kuras har problem med Italiens slutsimmerska. Det är Kyuso. Men det är fortfarande en kamp om silvret. När Holland vinner guldet på ett nytt världsrekord. 3:32.62. Och Italien kämpar ner Sverige. Kuras klarar inte silvret. Sverige blir trea. Sveriges bronstid 3:41.28. Strålande simning på Hedenskog. Ja, mycket bra. Mycket bra. Men världsrekord utav Holland. Det här var en perfekt start på dessa Europamästerskap. En perfekt start för Holland. En perfekt start för Dekker, Kromo Vidjojo, Hemskjær, Feldhuis. Vilken simning utav Feldhuis och på startsträckan utav om jag fick det rätt så hade Ida 55:38 och Kuras 56:03. Det betyder att Kuras var långsammast i det svenska laget. Lillhage snabbast. Men att Hedenskog gör ett riktigt, riktigt bra lag. Det blir svårt att straffa ut henne ur laget nu till Kina. Hedenskog är inne i OS-laget. Och ett OS-lag med Alshammar blir ju betydligt bättre. Oh ja. 3:33.62. Det är en rejäl putsning utav världsrekordet. Rejäl putsning. Det är inte mycket som skiljer från Italiens silver till Sveriges brons. Det är 2/10. Men det blev ett brons utan Alshammar. Det hade blivit ett silver med Tessa. Jo, absolut. Men de gjorde ett fantastiskt bra lopp. Vi ska inte glömma, om vi nu tittar framåt, Tyskland är inte här, England är inte här. Så att det var ju läge att ta en medalj utan Alshammar. Det är ett billigt brons.